någonsin har varit i Hallonskogen, så vet du att det är en mycket speciell skog. Inte för att det växer speciellt mycket hallon där, utan för att där bor mycket speciella invånare. Desmond, Hallonskogens lyckligaste gris, älskade att bara bastu, följt av ett lyckobad. Åh, vilka fantastiska bakverk. Desmond bakade världens godaste äppelmosmuffins. Och så var det en sak till. Träskpatrask. Jag kan faktiskt fånga träskpatrasket åt er. Det är lätt. Det är bara att göra en fälla. En träskpatraskfälla. Men han finns ju inte. Det gör han visst. För han har snott min elgitarr. Och det var ju för väl det då. Jag kommer! Är det inte dags att sluta med de här tramsigheterna nu?